Sebbe, jag hörde att du släpper en låt eller snarare, stämmer det? Jajamän, vad fan har du hört det? Nej, det var en fågel där någonstans som kvittrade och sa det. En liten pippi. Ja, men det stämmer. Min nya låt, Those With The Days. Och det, alltså fy fan vad bra den är. Du har hört den, vad tycker du? Ja, jag tycker den är asnice. Den är ju nice, helt ärligt. Det är riktigt en sommarhit. Och om allt går som det ska så lär det här bli världens jävla sommarhit. Eller Sveriges sommarhit kanske, inte världens. Eller man vet aldrig, man vet fan aldrig nu för tiden. Nej, men det stämmer, så jag släpper min nya låt då. Mina låtar Everyday och Proud har gått jävligt bra. Alltså det är mycket bättre än vad jag förväntar mig. Everyday har nu 450 000 och Proud har... Har den 600 någonting nu? Har du det? Jag vet faktiskt inte, jag har inte kollat för länge. Men... Jag tror den har typ över 600 000. Alltså jag trodde på riktigt såhär 10-20 000 från början. Nej, men det går sjukt mycket bättre än vad jag förväntar mig. Och jag är jätteglad, jag är jättetacksam. Fortsätt lyssna och bara maxa. Nu när sommaren börjar komma, det är såhär sol och allt. Fan, det funkar med glad musik då. Alltså det är fan skitkul. Och då så är det Days passar perfekt nu till sommaren. Alltså den är så jävla bra. Jag skämtar inte när jag säger att den är bra. För den är bra. Som många av er vet så har jag hållit på med musik sen jag gick i sexan ungefär. Det var då jag började med DJ. Sen har jag liksom börjat skapa egen musik på några år senare. Och så har jag alltid suttit i såhär FL liksom. Alltså ett musikprogram. Och gjort musik och liksom lärt mig hela tiden. Och nu på senare dagar, om man ska säga, så har jag börjat samarbeta med andra producenter. Så man liksom får ut det man vill hela tiden. Och alltså man skapar musik tillsammans liksom. Att göra musik är det roligaste som finns. Att man kommer på en idé. Man skapar musik, man skriver texter, du gör musikvideos, man filmar. Det är en sån stor process liksom i hela alltet. Så det är därför man är så här, när man släpper en låt, det är som en liten bebis typ som man ska visa för andra. Man blir så jävla glad alltså, det är sjukt. Är det en fluga inne för glasögonen då? Vänta. Nu är bara kiklade två ögonfransarna. Jag har gjort ett samarbete nu, det är en musiktävling. Alltså för låtskrivare. Det finns ju massa folk som skriver låtar, bland annat jag. Och det är ju hur många som helst vet jag som kollar på mig som skriver egna låtar och producerar och sånt. Så det här är en musiktävling för just låtskrivare. Inte producenter eller artister, utan för låtskrivare. För de som skriver texter liksom till låtar. Helt seriöst, det här är fan det sjukaste. Hade det här funnits när jag började med musik, jag hade varit så jävla glad. För det enda man vill när man börjar med musik och sånt är att folk ska lyssna på musiken och att man ska synas och att man ska ha hjälp och det, sådana här saker. Så om du har gjort musik och är låtskrivare, så tycker jag du ska skicka in låten till den här tävlingen. Så det kommer vara folk i branschen som väljer ut 20 stycken som är med och tävlar, alltså här på YouTube. Så de kommer lägga upp era låtar på YouTube där man sen är med om att tävla liksom om första priset. Och första priset är att du får skriva låtar tillsammans med folk och jobba mot en artist liksom, en stor artist. Alltså hur fett är inte det? Alltså ärligt, det är ju bra Lukas. Ja, det är ju hur bra som helst. Vad fan, det här är ju en dröm för dem som... Nice. Mariestad. Alltså för låtskrivare och sånt som vill synas. Och vad fan, har ni en låt färdig, skicka in skiten och är den bra så kommer ni med. Vad fan, det är hur nice som helst. Alltså om du sitter hemma, gör musik med någon kompis eller vad som helst. Ni kan vara max 3 stycken. Jag tror det är 2-3 stycken kan ni vara om ni vill. Och vara med liksom i en grupp liksom, i ett team. Och alla genrer är tillåtna. Så ni kan göra pop, ni kan göra house, ni kan göra reggae, ni kan göra country, ni kan göra tjolahäng. Jag filmar sin boll. Det var min brorsa, han har precis fått körkorten jäveln. Grattis bror. Och i slutet är det alltså 3 finalister som kommer jobba tillsammans med ett professionellt team i 3 dagar i en studio och jobba liksom mot en artist. Alltså det är så jävla fett alltså, jag fattar inte. Jag ska fan vara med i den här tävlingen och vinna skiten alltså. Något som jag tycker är så jävla fett är att allting kommer dokumenteras och liksom göras som en dokumentär. Så det är ju 3 finalister, så varje finalist kommer ha en egen dokumentär på YouTube sen. Men fan vad bilar det ska komma då. Jag filmar. Ja, så allting kommer dokumenteras och så kommer det finnas ett avsnitt ute på YouTube där alla kan kolla. Alltså bara det är också så jävla fett. Hur länge har inte vi pratat om att vi ska dokumentera mig i studion? Jävligt länge. Ja, vad fan, det är ju hur fett som helst. Och vinnaren av den här tävlingen kommer alltså få spela in låten och allting. Och släppa låten. Och sen kommer man liksom jobba med det här förlaget och lära sig mer hela tiden. Och liksom lära sig utvecklas. Förlåt, och det lät som en jävla gråsugga. Nej förlåt, men alltså vinnaren kommer alltså få lära sig mer och jobba med det förlaget och utvecklas inom musik. Och andra platsen och tredje platsen kommer erbjudas att få åka på så här writing camp. Alltså där man lär sig också att skriva ny musik, alltså som ett camp liksom. Det är hur fett som helst, alltså what the fuck.
hur mysigt är det inte ens att vi går på promenad? Det är jättemysigt, alltså, det är soligt och det är underbart väder. Det är life, det är så jävla gött väder. Vill du se en bodyflip? Kör. Vad får du om jag klarar det? Du får en kram. Åh nej, vad gulligt. Vänta, låt mig sätta den. Det var ingen kram där inte. Vänta, inte vänta. Där, vi klipper och ser att det är första försöket. Ge mig kram, brorsan. Ge mig kram. Så knockar vi. Dålig kram. Fan, du hade lite skänk där, kände jag. Ja, ärligt, jag har börjat få mer och mer. Jag är bara 21, så det är fan dags. Alltså. Nej, men helt ärligt. Sitter du hemma, skriver låtar och allting. Ta vara på den här chansen. Har du en låt färdig, skicka in låten. Kommer du med, kommer du med, kommer du inte med. Kommer du inte med, men... Skicka in låten, vad fan, det är hur värt som helst. Ta vara på det här. Och det är viktigt också att säga att det här är inte producenter eller artister, utan det är låtskrivare som i slutet kommer jobba mot artister. Så skriva låtar till andra liksom. Så, men sen om du har vunnit tävlingen, då kan du välja att skriva låtar till dig själv om det är så själv artig. Jag kommer länka deras hemsida och alla tävlingsregler och allting nere i beskrivningen. Så gå in på deras hemsida och kolla och var med i tävlingen. Alltså helt seriöst, fan, jag blir nästan arg alltså. Hej, tjena. Var med i tävlingen. Sök, skriver du låtar. Nej, men skicka till mig om du gör musik. Jag kan liksom säga lite feedback innan om du vill. Och så bara skicka in låtar och var med. Om du är med i tävlingen, om du har skickat in ditt låt, skriv till mig. Jag är fett nyfiken på vilka som är med, helt ärligt. Men lycka till allihopa. Och jag håller tummarna för er skull. Ni är fan bäst alltså. Bilen är ju där borta. Långt där borta. Nu har vi gått hur långt som helst bara för att filma. För vi vill ha så här fin utsikt. Men nu är det fan lika långt hem också. Och självklart glömde jag göra ett outro, men jag vill bara säga att länk finns här nere till deras hemsida och allting, så missa inte det. Ta vara på den här chansen på riktigt, för det är jävligt bra. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla och prenumerera. Vi hörs. Hej!